Hej och välkomna till min kanal här på YouTube. Det är jag som är SkyfarySwe och jag spelar just nu Bridges. En av mina topp tre banor jag hatar. När det blir den här banan när jag spelar Guidelines, alltså jag spelar aldrig. Kanske lite i början, men ganska snart så börjar jag tröttna på den. Och det är för att de här broarna, det är massa hål i dem som man faller ner hela tiden och det liksom bara helt, känns helt random. Jag tycker inte det är kul. Jag tycker inte det är kul att vinna på det sättet. Jag tycker inte det är kul att förlora på det sättet, om man säger så. Så att ja. Men nu spelar jag den här banan och jag kommer även att spela mina andra två värsta banor. Se hur det går helt enkelt. Kommer förmodligen gå väldigt dåligt. Men ja, vi får se. Nu fick jag faktiskt Grappling Hook Bow. Det är ju en dream come true i den här. Så att man tar sig till mitten. Och det är också en grej jag inte gillar med den här banan. Att det finns så övervåldsamt mycket med diamanter. Det finns typ 6 block liksom. Vilket är lite OP. Och det är alltid bara en som får allt. Så det är så... Visst, det är en liten kul grej att det blir en rush mot mitten i en bana. Men ja. Ja. Man kan diskutera hur kul det är ändå. Right, nu kraftar vi lite, skaffa bröd, sortera lite. Den där kan man ju behöva. Man vill krafta snabbt. Så vi drar väl till mitten helt enkelt, tänker jag. Se om vi är först. Ja då. Nej då. Har vi tur så har hon huggit lite diamanter till oss. Oj, hon flög. Jag väntar lite nu. Nej. Stopp och belägg. Nu kommer Konstapel Skyfire och drar in din Lucky Islands licens. Skipar ordning och rättvisa på denna bana. Jo då. Precis. Crafta lite grann här. Alltså knockback 2 svärd, grappling bow, frost. Ja. Alltså det här ser ju ganska trevligt ut. Sen måste jag säga att den här banan med shaders är faktiskt något av det snyggaste jag har sett i Lucky Islands. Shaders bara gör att helt plötsligt känns den här banan som en sån här tropisk övärld liksom. Som den är ju meningen att det ska vara, men utan shaders tycker jag den här banan är ganska ful och kantig. Men nu blev det som att den mjukar upp sig lite. All right. Jag har ju lyter också, det är ju fantastiskt kul alltså i den här banan. Nu ska jag sväva alltså. Always be yourself. But if you can be Batman, always be Batman. Nu är jag Batman, jag bara svävar fram. Jag är Lucky Islands fasa! Bam! Tog katten mig? Jag kanske slog ihjäl katten och han i ett slag. Slå två flugor med en smäll brukar man säga. Alright, vi tar slakta på här. Segertåg. Hej då. Ha det så bra nu. Stackarn. Så surt är det när man dör. Man vänder ryggen till. Han kan ju inte veta att det ska komma en flygande Skyfire. Helt plötsligt till hans lilla ö. Jag gillar att attackera folk som är på sina hemöar länge. För jag tycker det ska straffa sig att spela passivt. Att liksom bara hänka runt på ön och lirka omkring efter 5 minuter in i matchen. Tycker inte jag ska löna sig. Så jag attackerar väldigt gärna de som är på hemöarna före de som är i mitten. Bara av den anledningen. Kanske inte mest strategiskt, men... Ja. Nej, det gick inget bra med parkouren där. Ja. Vad ska vi se? Hallå? Är det någon där? Där rör det på sig. Vi kör. Så jag har en känsla att det här matchen ska besluta med att jag faller ner och dör. Smisk, smisk, smusk. Alltså kolla solens reflektioner i vattnet hörni. Så man blir ju rörd, man blir berörd. Oj, spamklick. Oj. Hej och hå. Kommer han i sin röda kalufs och avbryter mig mitt i mitt badande. Det känner jag var ganska kränkande på något vis. Jag tyckte jag såg en liten spelman som skuttade fram. Ska vi reach for the sky once again? Skyfire Sweet.
builds himself up to the sky until he reaches the sky limit. Skyfire touches the sky as he builds himself up, eating his bread, and then he sees his victim and thrusts himself, gliding on anthem epic wings of power. Ja, han hör mig inte. Hej då! Ha det så bra nu. Står han och kokar järn? Ja, det är fantastiskt. Alltså, när folk står och kokar järn och äter melon, alltså, då vet man att nu spelar man Lucky Islands på riktigt. Du kokar järn och äter melon, spamklickar och bridge. Jag ska dricka lite Pepsi. Underbart. Fantastiskt. Pepsi Max. Den här videon är sponsrad av Pepsi. Hoppas jag. Jag ska kräva pengar så jag blir rik på att sitta och prata Pepsi här samtidigt som jag spelar Lucky Islands. Jag kommer att bli rikare än UFO SXL. Men jag tror vi fortsätter utan chestplate. Det känns ju inte som att någon annan kommer att ha bättre armor direkt. Det är bra att kunna rädda sig. En liten shieldbond hade ju inte varit fel. Inte för att jag kan använda den, om man ska välja. Så jag kan verkligen inte rädda mig själv. Om inte jag är beredd. Typ, och är liksom så här, okay, nu ska jag bridgea. Jag är beredd med shieldbonden också. Som jag bara spontant faller ner. Jag har aldrig typ räddat mig med shieldbond. Ever. Men typ Itery och Radio och lite andra pro-folk jag brukar spela med är väldigt bra på det. Ja, nej, vad gör jag? Nej. Vi hoppar oss upp. Skyfire is reaching the sky once again. Sky. Okej, nu. Så jag kommer ju kanske vinna det här nu. Ska vi ta en... Nej, miss. Så lite läskigt med shieldmonen där. Därför att man ser så dåligt med shaders vart det är hål. Hål. Ja. Ja, men det passar bra. Jag ska inte vinna idag. Det ska gå dåligt, för jag spelar ju faktiskt mina hatbanor. Men det var en kul match och jag är väldigt nöjd ändå med resultatet. Så alla barn, sluta dabba och rusa omkring, för nu är det dags för dagens visdom med fröken Skyfire. Det viktigaste är hur det känns på insidan. All right, nu spelar vi music. Banan där man dör. Let's die brukar jag skriva, eller låt oss dö brukar jag skriva när jag börjar spela den. För jag dör typ alltid, jag ramlar alltid ner någonstans. Och det, alltså jag dör ofta på hemön bara för att jag förstår mig inte riktigt på. Jag försöker ta mig till grannen och så hoppar jag ner och dör. Ja, men nu spelar jag med Just Itery. Hon är ju fett proig, så att hon kanske inte är lika dålig på den banan som jag. Så vi kanske går bättre nu när vi får spela tillsammans. Har vi någon tredje random person med oss? Ja, han verkar stabil. Utlöser shieldbonden. Ska vi fixa kitgrejerna här i början. Alltså även den här banan är ju våldsamt snygg med shaders måste jag säga. Det gör att jag blir lite mer positivt inställd. Alla gamla trauman med hemsk död och misslyckanden. Och skam bara rinner av mig när jag ser skönheten i Minecraft med shaders. Granne eller mitt? Den eviga frågan. Ska man attacka grannarna eller ska man kasta sig in i mitten och kötta på och se vad som händer? Jag gissar att hon svarar i mitten. Det var väl det jag trodde. Precis. Hon har pickax. Kan vi få lite järn? Precis, då kan vi ta järn. Great minds think alike. Stora hjärnor tänker likadant. Nej, smarta hjärnor tänker likadant. Oj, här viner pilar. Vi hoppar in i mitten. Så explosive bow är ju livsfarlig på den här banan. Jag ska kolla vatten för snyggt dör. I alla fall. Man ska inte ta diamantfyndighet på de där plattorna. Det har jag fått lära mig den svåra vägen. Nu bara hets, öppnar vi Lucky Box. Öppna. Hoppas jag kan få något bra. Oh, lite järn. Tack, Itery. De ska komma väl till pass. Även om det är sällan man dör
av den anledningen här. Så där ja. Speedcraftar vi lite järn. Skyfire wheat. Lätt konstigt när jag sa det. Skyfire skit lätt som jag sa. Skyfire vit med V. Åh, vad trevliga det är. Varsågod och tack. Vi är väldigt trevliga, jag och iTrain spelar. Håller hårt på artigheten. Missa lite. Mm. Skuttar vi på här. Ska vi se. Är det någon som vill leka med mig? Bam. Känner mig fett episk med min pilbåge idag. Har inte riktigt fått utdelningen kanske. Hoppa på de här irriterande pianotangenterna som man alltid fastnar på. Och de döljer ju även små hål. Jag jolar lite med parkouren. För mig, för dig är det säkert inte där jolo. Men för mig är det fett jolo. Och bara våga hoppa där. För jag är inte alls så bra på att bedöma avstånden i det här spelet. Jag gör det igen. Trotsa döden. Aj, aj, aj. Smuck, där fick du en liten Sonja. Du har nog inte så mycket liv du. Som att jag fick en instant potion på dig. Sådär, ät fläsk. Och var nöjd med livet. Och allt det som dig ger. Där har vi Aitri. Jag trodde faktiskt att hon dog förut. Men hon lever. Som sagt. Hon är pro. Bam! Han dog. Bam! Såja. Combo double kill där med pilbågen. Nu börjar vi snacka. Så jag älskar den vanliga pilbågen. Den är så nice. Men alltså jag och Aitri kör ju som om att det här inte är en farlig bana nu. Vi kör inte ens ihop faktiskt. Det brukar vi göra. Så det är lite ovanligt det här som vi kör nu. Att vi kör på varsitt håll. Men så blev det. På min hatbana och allt. Ja, nu kommer den explosive bone jag pratade om. Alltså jag känner ju bara döden kommer över mig. Jag känner blodsmak. Jag känner redan blodsmaken i munnen. Mm. Jag överraskar. Jag hoppar. Aj. Jaha. Men då får jag äta då. Aj. Ja. Uff. Fick inte till det. Okej, det här var inte vackert. Men det gick bra. Uff, hetsigt. Okej, jag måste dricka lite Pepsi. Va? Okej. Jag kan inte visa vart du är. Då kan jag skjuta dig. Sådär. Tredje hattrick med pilbåga här. Sweet. Skrockar jag lite då. Nu så, nu står vi enade igen. Tillsammans mot världen. Men nu flyger jag för jag vill lite. Ah, det borde jag fått ut honom tycker jag. Ja, nej, nu kommer en till där. Då blir jag lite störd. Heter han dålig hare? Alltså bad rabbit, nej. Mega rabbit. Skjuter jag ner en till. Klarar han sig tror? Nej. Boom! Såg ni det där? Jag träffar med pilbågen. Det är inte ofta. Jag brukar alltid försöka skjuta efter dem. Men för de försöker ju alltid flyga runt länge så att man inte får något kill. Då är det kul att träffa dem med en pil i slutet. Ja, ja. Fyra stycken nedskjutna med pilbågen. Så jag räknar det som ett kill. Fyra kill med pilbågen. Kolla vad episkt jag snedbygger hörni. Se och skåda. Se och lär. Fröken Skyfire. Jag känner nu att det var länge sedan Fröken Skyfire var med i en video. Så jag måste, hon måste få göra comeback snart. Eller vad säger ni? Mm-hmm. Två glada själar kvar. En glad själ kvar. En av de glada själarna svävade vidare till voiden. Där ser vi någon som kan, alltså, ser ni det där? Hon bara glider upp i luften och sen bara grrr. Ja. Jag orkar ju inte öva på bridge på det sättet alltså. Jag tycker det är för tråkigt. Aj. Ja, Aitri klarar nog det där själv. Nej, hon har, har faktiskt för lite armor för den där gubben. Nej, får jag komma och vara lite
Bullet Sponge. Ja, vi äter lite så fortsätter vi. Som sanna gentlemän. Vi slåss, sen äter vi bröd och sen slåss vi igen. Precis som de gamla grekerna. Mm! Så, slå. Så ja. Nu smiskar jag. Jag slår det mot väggen. Så ja. Nice. Vi vann. Vi överlevde. Woohoo! Det är inte varje år man överlever music. Välkomna till Trees. En av de värsta banorna jag vet. Ursäkta, jag var tvungen att klippa lite där. Men det är samma match. Ja, som sagt, det här är verkligen en hatbana. Och det är ju för att den bygger så mycket på grappling hook bow, att man är duktig på att bygga med blocks snabbt. Och det är inte jag. Och jag vet att jag skulle kunna ta 10-12 timmar och bara bygga på speedbridge diagonalt. Men jag tycker det är så tråkigt, så jag orkar inte. Och då har man stor nackdel i den här banan. Om man inte kan göra ninja bridge, om man inte kan göra diagonala speedbridging tekniker så det är en grej. Sen tycker jag att den är ganska tråkig. Så med små plattformarna, det här med att det är mycket, man bara knuffar ner varandra, att det inte finns ett crafting table. Jag tycker mitten är tråkig. Man dör ofta i lavan för man råkar trampa där eller blir knuffad där av misstag. Ja, det här är ingen favoritbana på något sätt. Jag tycker inte den är snygg heller. Men med shader så är den rätt okej. Nu kör jag med, ska vi se vad han gör här. Nu kör jag med shader som gör att sunset gör att det är lite svårt att spela faktiskt. Jag valde inte sunset. Och det är för att effekten blir så stark att det blir lite väl mörkt faktiskt. Och man ser sämre i motljus. Så det blir lite mer som en riktig solnedgång. Men det är ju vackert får man ju säga. Oj, hjälp. Oh no, kakan. Sen Cookie, alltså en av de bästa på Lucky Islands i världen skulle jag säga, är med i den här matchen. Där är han. Alltså, vi kör. Jag kanske ska knuffa ner honom. Nej! Oh, jag ramlar ner. Han, och nu är han busig och bygger. Men hunden går på honom. Bra! Kör hunden! Kom igen. Lite busig. Jag och Sen är ganska, ja, vi spelar inte ihop jätteofta, men vi tycker det är trevligt att skoja med varandra och vi har spelat några gånger ihop. Jag tycker han är typ en av de schysstaste spelare jag någonsin mött på Black Islands. Jag kommer ihåg första gången jag mötte honom. En av de första gångerna så vann jag faktiskt i en svärduell mot honom. Och han var så trevlig och artig och uppmuntrade mig till och med efteråt. Jag var så här: wow, vad är det för spelare? Sen gick jag och kollade på leaderboards lite senare. Så insåg jag att oj, han låg typ då, tror jag, trea i solo på Black Islands eller vad det var. Och det är, då får man stor respekt från mig kan jag säga. Vi går till mitten, kollar läget. Slår ihjäl till folk. Sådär ja. Tack för de diamantskorna. Nej, det är ju min hund. Oh, en hund till. Oh, här är dual dogs. Dual dog power. DDG. Mm. Alltså, det här går ju ganska bra. Det brukar inte göra. Jag brukar inte ens ta mig till mitten. Men nu gjorde jag det. Alltså Sen Cookie är ju en av de trevligaste spelare jag någonsin mött på Lucky Islands. Jag kommer ihåg en av dem, jag var lite mer nybörjare, jag mötte honom och jag vann faktiskt i en svärdduell mot honom. Och han var supertrevlig. Otroligt jämn strid och han uppmuntrade mig efteråt i lobbyn. Jag bara, vad är det för trevlig person? Och sen dess har vi skrivit till varandra en del. Vi är båda aktiva på forumet, på Qcrafts forum och sådär. Och ja, han är bara fruktansvärt trevlig och rolig och allmänt ödmjuk och skön och grym på Lucky Islands. Så jag är ändå på att jag skulle kunna göra en sneak attack här. Och så knockback 2. Så fult, så billigt, men det funkar och det gick hem. What? Skriver han. Jag får be om ursäkt. Alltså jag är ju inte ens värdig att ta över hans smutsiga läderskor om jag skulle få hans loot liksom. Jag vill bara göra klart att han är så mycket bättre än mig. Men nu satte jag taktiken bra här. I was like, okay, he's not there. I'm safe. And suddenly, hahaha. Så jag bara säger det. Han är alltid så här, extskriver, trevlig, kommenterar matchen, stannar upp, kastar sig inte bara vidare till nästa. Han har inga problem att förlora. Även han bara som sjuk förebild. Alltså om jag ska intervjua någon, jag gjorde ju en Kloske-intervju-video för ett tag sedan. Den har typ 1300 views nu, det är min överlägset mest populära video. Ska jag göra en intervju till så kommer det vara med Sam Cookie. Jag säger bara. Så
kolla solnedgången där. Det är ju vackert. Så man ser ju ingenting, men det är snyggt. Och vart är den här sista killen då? Jag får ju camping. Alltså, det luktar svensk husvagnssemester. Camping all the way här nu. Mm, tack för det. Tack för de lyckönskningarna, San Cookie. Så det här kommer nog bli segt. Usch. Inte här. Aj. Liten tracker. Nej. Ja. Så han sitter säkert med pilbåge någonstans och bara väntar på att skjuta ner mig när jag bridgar. Kolla månen där, hörni. Omsluten av solsken och månsken. Shaden gjorde att jag såg han inte. Ja, snygg fälla. Jag erkänner. Sad but true. Du lurar mig. Fekt och tråkigt, men det funkar. Grattis. Okej, vi avslutar med lite glada paradisbilder från förr. Men vi behåller den ledsna musiken. Hur som helst. Tack för att ni tittar. Tack för alla tummar upp. Tack för alla härliga kommentarer. Ni är världens bästa. Och jag är nyfiken på vilka era hatbanor är och varför. Skriv gärna det i kommentarerna, så ses vi på Lyckoöarna.